Hallå allesammans och välkomna tillbaka till Meteor World Actor, vilket vi ska spela nu. Jag har börjat spela Irusegai, vilket har varit ganska kul, men jag har också planer på att spela det här på lördagar och söndagar. Jag har ett speciellt schema som jag har börjat följa nu i juni, men förhoppningsvis så kommer jag kunna lägga upp någon video där jag går igenom det. Det är schemat. Just nu är det onsdag. Det kommer komma ut på lördag. Mina planer just nu är att spela Irusekai måndag till fredag och sen Meteor World Actor lördagar och söndagar. Vi ska bara hoppa rätt in. Det var ett tag sedan jag spelade. Faktiskt ganska länge sedan jag spelade det här. Vilket inte har varit att jag inte tycker det är kul, utan det är mer bara att man inte får till det. Men det är mycket annat som händer. Man jobbar och sen så händer annat och sen så bara glömmer man bort det. Och jävlar vad länge sedan det var. Shit, det är nästan ett halvår sedan. Hur kan det vara så länge sedan? Jäklar vad tiden går fort alltså. 20 januari, det är 3 juni nu. What the fuck? Och det kändes inte bra. Jag har så mycket visual novel som jag vill läsa. Jag måste verkligen bli bättre på att sätta mig ner och liksom läsa dem 1 timme om dagen eller något sånt där. Vi har i alla fall precis typ stoppat The Big Bad Guy, vill jag minnas. Eller ja, The Big Bad Guy, men en utav The Big Bad Guy. Så får vi väl se vad som händer nu. Det visar sig tydligen att han där, han har väl varit lite utav ett asshole, tror jag. Han är tydligen Komachis pappa, vilket är intressant. Komachi är ändå en av mina favoritkaraktärer. The Traffic Division. Hej dad. Dö. ここではその呼び方はやめなさい、小町。 Jag tror att det finns 4 routes i det här spelet. Vilken är den 4:e? För nu är det så här väldigt... Ja, just det. Det är hon The Princess. Just det. あ、そうだったね。申し訳ありません。兵道警視監。 Wait, Komachi, come over here a second. I drag Komachi away from the senior commissioner. Though not without noticing his terrifying expression. 何よ一体。 Vad fan tror du? Varför har du inte berättat något? That big shot, you're his daughter? そうだけど、やっぱり知らなかったんだ。 Jag är lite sjuk idag också för övrigt. Typ. Det låter lite konstigt. So, Komachi isn't your surname. あのね、小町は下の名前。兵道小町が私の名前よ。 Ja då. まあ、訳あって今は母方の名字を名乗ってるけどね。 I freeze up for a moment. What the hell is this? Did he see me twalk Komachi on the head just now? Did this VIP see me hit his daughter? Did he notice his daughter being hit by nobody like me? Potentiellt. The superintendent's daughter struck by a patrol officer. No way in the hell is that patrol officer gonna be forgiven. あまり Det 時 är det 間が enda ない han んだ tänker が på. な。 Men fair enough. Hyodo is glaring at us, whispering in the corner. Okay, well, I'll just be going now. 待て、桐生刑事。少し Uh-oh. 話がある。 Hit and run. With me? あ、まだ話してなかったんだ。 I'm pregnant. 話してなかったですね。 What the hell are they talking about? Wait, he didn't come here to fire me, did he? If he did, I'll have to be ready to kick up a fuss. Kill him! Sucka... No, hold on. Okej. Det var ganska kul. Jag gillar när de gör sådana där metagrejer. No, hold on. Maybe I have a few other options here. I better chill out and see what he wants. Yeah, can I help you? 時間をもらおうか。 Undrar om man liksom var väldigt snabb och man liksom hade hunnit trycka på något av de där. What if I say I don't? Then you need to 断っ make... てみろ。 Oh, suck up. What? Try it, huh?
This guy ought to show me some respect. Well, I would like to head back as soon as possible. Komachi is still outside, waiting. それは貴様次第だ。Okay. ちょっとルカ、超弱腰じゃない。Shut it, you. 何か言ったか？ No, nothing at all. I make sure to bow my head to my superior. Figure out to, if I want to keep my job. What's that? Isn't Ikuta my superior too? He doesn't count. We came up together, you see. There's no hierarchy between us. ある噂を耳にした。教団事件を追っている刑事がいるとな。Who did you hear this from? 教団事件に関わる捜査が全面禁止されているのは知っているな。Of course. The cult is a religion. Its believers hide everywhere. If we moved against them openly, they might stir up trouble. And it would exacerbate the increase in criminals too. そうだ。だが、貴様は違うようだな、飛龍。What? I'm not working the cult case. この場で隠し事は不要だ。もし処分を恐れているのなら、それは余計な心配だと言っておこう。How can I know that, though? もし処分する気なら、すでに処分している。I see. His statement sounds sincere. 教団事件を追うのなら、手がかりをつかみ次第、俺にも伝えろ。Community suspect. Come again? 他の誰にも通さず、俺だけにだ。I'm struggling to follow you here. The higher-ups closed the case. Why ask about it now? 詮索は不要。貴様はただ命令に従えばいい。Jag tror det var ett ganska bra tillfälle att liksom ta min lilla hiatus på här, för det nu känns det som att vi blir introducerade till någon helt ny plotpoint. What if I say I want? 今すぐ貴様をクビにしてもいいんだがな。Then I'll get right on following your orders, sir. I bow. But let me remind you that this is a new case for me. I haven't been investigating the cult. Got that? Det är typ sant. Ish. いいだろう。 Alright. 以上だ。Men han har ju typ varit med i den eller någonting. Det är någonting sånt där. Vi har fått se genom flashbacks. Lite hints. Hyoda walks out of the meeting room. Just what is he up to? Maybe he's doing research on the cult massacre. Ja, det var väl typ det han precis sa. Or maybe he's doing this to keep an eye on me. But why? Whatever it is, I can't say I'm happy about it. Today turned out shitty, even without a case to work on. Claire is getting mad at me, Komachi trying to kill me. Frågan är om man kan ändra settings här i det här spelet. Det fanns inte så mycket settings. Jag är van vid Irosekai, där har du hur mycket som helst. Jag vill att musen ska försvinna efter ett tag. Det hade varit ganska nice. Okej, strunt samma. Clarice is getting mad at me, Komachi trying to kill me. And now even Hyodo's on my ass. I don't even have the money for a drink on the way home. My wallet is looking pretty slim lately. God, I need money. Hiryukeiji! Hiryukeiji! Är det där the reporter? Huh? Oh. With the cop killing case closed, I'm trying to head home early when a man calls my name. I feel like I've seen this guy before. Oh, you're... 覚えてますか？以前ちょっとトラブルで殴られてた。Jag antar att jag kommer ihåg dig som en reporter. Yeah, but that's not where I remember you from. I knew this guy. You're a reporter. I remember seeing you at the conference. 俺もちょっとは名が売れてきたってことですかね。センテンスで記者をしてる相模原と言います。He hands me his business card. Sentence is a magazine known for its heavy articles. Other companies complain that it makes up its stories. But if you dig deeper, most of them turn out to be true. Many celebrities owe their downfall to Sentence. And what does a journalist from Sentence want with me? 最近いろいろ物騒でしょ？それで。Oh, sorry. I thought it was your policy to ignore the 13th. I walk past him. He chases after me. そう言わないでくださいよ。確かに偏見を持ってました。けど
ここ最近ちょっと見方が変わりましてね。面白い操作方法をされてますよね、飛龍さんは。Huh? Does he think he's gonna throw me off with that shit? More likely, he's just winging it. I can't let him get to me with that cryptic bullshit. See you around. I try ignoring him, but he piques my interest. 実は知り合いを使って飛龍さんのことを調べました。まあ正確にはJag tror13 också 課 att の vi är 皆さ precis ん på のこと gränsen を till ett なん nytt ですけど chapter, ね。 så att det här är liksom the aftermath. The hell? お話聞いてくれる気になりました？ Look here, you. もしお時間いただけるならそれなりの報酬をお支払いしますよ。 Nu kommer han vända sig direkt. He takes out an envelope from his pocket. I don't remember agreeing, but he holds it out to me anyway. You've done a fair bit of research on me, huh? これでも記者ですから可能な限りは調べていますよ。 Undrar om han menar att liksom, I've done a fair bit of research, om han menar liksom att du vet att jag behöver pengar. Eller om han bara... 先ほどもお金に困っていらっしゃるようでしたし。 Exakt. Why are so many shady requests coming my way? You know, you keep up all this, and you're gonna end up in a cell for 48 hours for obstruction of ちょ justice. っと怖い怖い。わかりましたよ。また今度お伺いします。 Sagamihara leaves me alone after that. What can you find out about the 13th anyway? ルカさん、こんにちは。Moshi Moshi. I stop by Chiffon's work during my break. It looks like she's getting ready for her shift. You really helped us out. The case is closed thanks to you. いえ、こちらこそアイトンを買い戻していただき、感謝しています。おかげで生活のめども立てやすくなりましたし。A lot of Sedgits are violent criminals. But many are like you. You're just trying to live peacefully here in the city. それは私も切に願う部分です。もしまた困ったことがあったら声をかけてください。こうして隣同士に住むことになったのも縁ですし。Indeed. We sure do. Though I hope I'll never have to ask for her help again. It's my job to help after all. Man, what is up with me? I mean, sure, I'll let you know if I need any help. はあ、 I part ways with Chiffon and carry on my walk. I head for the girl who's been trying to spy on me. What are you hiding for? バレてました？ You think I don't know when I'm being followed? 先輩ってなんかこう変な生き方してますよね。 Says my stalker. だって冷静に考えたらおかしいじゃないですか。今回の件だって褒められる要素は何もありませんでしたし、先輩って昇進できないんじゃなくてしたくないんですか？ Verkligen vi springer runt och träffar alla personer nu. We're the sideliners. You can't expect things like promotions. だとしても I'm heading back. I'm sure we have a new case tomorrow, soon. And then all we have to do is get on with working on it. 先輩 Yep, no need to try to stand out. I have no right to the fruits of that kind of labor. Nu är det en ny chapter, eller? Eller? Det känns som att vi är på väg in där. Punkt. Ja, det är en ny chapter nu. Jag ser att fönstret där uppe har ändrats, namnet på fönstret. Oj, vänta. Jag försöker komma in här. Så där har det liksom varit Violence in the Rain, men nu står det Formless Thieves där uppe. Spoiler för er. Cold Cruel Outlaws. Så vi är väl på chapter 3 nu. Vi har inte fått en officiell introduktion, inte en officiell skärm att vi är där, men jag ser det här på fönstret vad det heter. Some children emerge from a shop. Their hands are full of candy. A smiling child shouts. Then he runs off, his hands full of candy. The person who was watching them now turns to gaze at the shop with an indifferent expression.
It's an old-fashioned convenience store. まったくあいつらがおるとろくに休むこともできんわい。Snodde de godiset eller? Despite his complaining about the children, there is a smile on the old man's face. Okay. Kanske inte. The interior of the shop, som lät väldigt glada, väldigt genuina, snälla. The interior of the shop shows no sign of anti-theft measures, eller? The register drawer is wide open, all the bills in full view. At one time, this shop must have been very busy. However, as the city continued to develop, the population in this area rapidly decreased. Even so, the shop continues to operate, for the community's sake. Ja, det finns vissa så här små affärer, man fattar inte hur de går runt, men de gör det. Det är förmodligen något pengatvätt eller någonting. Man har en massa sådana affärer i den staden där jag bor som är liksom så här. Det är typ små sådana här affärer och man liksom så här, hur fan går ni runt? För att det är aldrig folk där, men jag har ändå haft öppet i flera år. Det är förmodligen något pengatvätt eller någonting. Make and do with what little money it brings in. Det är ju liksom inte ens någon så här kedjor. Är det kedjor så kan man ändå förstå att de ibland vill ha affärer öppet som inte går med vinst bara för att det ger en ändå reklam för den kedjan. Men none of this has anything to do with good or bad intentions. It's just about making life a little easier. No matter who gets hurt. Whether it's children or the elderly. Ja, kolla här. Chapter 3. Formless Thieves. Jag undrar om det kommer ha med de där ungarna att göra då, på något sätt. Och det finns ju totalt, det finns typ 4 chapters, jag minns inte exakt, jag tror att det är för sig, det är i Gisenyo no Mao tror jag, men jag tror det finns 4 chapters, men att chapter 4 kommer man eventuellt inte komma in till, utan jag tror att då du kommer till chapter 3 och sen så kommer du in på liksom individual routes. Sen är det någon särskild route som är chapter 4. Det är något sånt där om jag minns rätt. Jag vet att det är så i Gisenyo no Mao också tror jag. Så det kan vara jag blandar ihop dem. Men it all starts with one little phone call. Wars looks up when he gets off the phone. Luka! Sorry, I'm busy right now. Sounds annoying and I don't need an annoying. I light a cigarette and tap on my keyboard, pretending to work. That's right, extremely busy. Wars is staring at me from across the desk. I'm sorting through the worst criminals in the headquarters database. Didn't you hear me? I'm sorting out the worst of the worst. This shit takes time. Sorry, it's the chief's orders. I don't have a moment to lose. The chief can't deny it when he isn't here. I'm a genius. And Wars is dumb enough to believe me too. Wars scratches his head, looking irritated. Alright, no annoying tasks for me. 犯人の割り出しってソリティアしてるだけじゃないですか。 Säg inte det högt. Hey, don't go picking at my screen. I waved Clarice away from where she came up behind me. Tack för den. Alright, you got me. What job is it? And why are you doing this to me? And he's already gone and sent me an email. I'm surprised he knows how. The man has muscles where his brains should be. I should. What makes me so suited for this case? Delete. Straight to the recycle bin. Still unopened. Nu är han bara lite dryg. Nej, nu är det bara dryg. Yeah, if you hold shift while deleting it's permanent, right? Inte direkt, men okej. The sound of fists hitting desk echoes for the 13th division. He's lost it. Someone needs anger management classes. あまり刺激しない方がいいですよ。Det står att du tar bort den permanent. Den hamnar inte i papperskorgen, den försvinner direkt. Nej, det gör den inte. Det är inte så en dator funkar. You better not provoke him. It's not my fault your cases have been going nowhere lately. Wars failed to capture the suspect in several cases recently. Det är bara lite svårare att få tag på den igen, men den är inte borta alltid. Save the intimidation for the criminals.
Ah! He glares at me in a classically Sedgit way, muscle-bound arms doing most of the talking. One punch from him would pulverize my bones. 強気に返したのにビビってますね、先輩。Shut it. I'm not afraid of a coworker's empty threats. 体が震えてますけど。I just got a little bit of a cold coming on, that's all. To prove my point, I make sure Clary sees me permanently delete Var's email. うわ、本当に削除しましたよ、バースさん。しかも宣言通り、シフトキーを押しながらの完全消去です。Var slams his fist on the desk again. Not so much on the desk as halfway through it. The desk cracks and splinters from the blow. If the chief were here, he'd be wailing over the repair cost. 何やってんの、バース君。 Let the wailing begin. おはようございます、係長。自分今、機嫌悪いんで。Vars glares at the chief. He's breathing ragged. おはようじゃないよ。13課はただでさえなかなか経費が落とせないんだから。勘弁してよ。The chief is more afraid of his superior than of Vars. This seems to calm Vars down a bit. これは事故ですよ、事故。なあるか。Don't look at me. 何？飛龍君が関係してるの？ No, sure wasn't. Vars presses a key, and I receive another email. I decide to quit while I'm ahead and not cause any more trouble. The thought of half the repair fees coming out of my paycheck makes me want to cry anyway. バッチリです、バースさん。ルカ先輩、震えながらメール開くことを決めたようです。Great success. そいつはよかった。あとは頼むぜ、ルカ。俺は捜査に行く。Now the bastard's downright cheerful. But at least explain this before you go. I stop Vars before he can escape his scolding from the chief. He turns around, looking irritated, and begins to give his explanation. さっき13課に一報が入ったんだよ。盗難事件だとさ。盗難ですか。なんだか最近多いですね。ですね。殺人事件よりはマシですけど、嫌な時代です。Well, robberies are nothing new, but with globalization and all our leaps in technology, more cases than ever come to light these days. Even in ancient times, people probably stole pottery or whatever. また立証のしようがない話ですね。Anyway, besides all that, this is a homicide division. We don't handle robberies. 13課は13課であって、殺人課ではないですけどね。Technicalities, technicalities. I'm a homicide detective, if nothing else. またですけどね。Do me a favor and shut up. 的確なツッコミですね、タマコさん。付き合いも長くなってきましたから。Why am I being asked to investigate a robbery? In any case, this is clearly a job for another division. It would be nice if they did some actual work, at least during the robbery season. 確かに13課が盗難事件というのはちょっとおかしい気もしますね。それだけならな。だがどうにもお前をご指名のようだ。Jaha. Varför man inte kan stand up då kommer du få såna här. They did. This is getting more and more confusing by the moment. 13課は何でも屋みたいなものですからね。ありえるのでは？ Even so, I'm a homicide specialist. This doesn't make any sense. そう思ってるのはルカさんだけですよ。ここに配属された時点で、それはもうどこの課でもないんですから。確かに改めて言われると13課って何を担当してるんだろうね。You're saying you never thought about that in all the years you've been chief. お給料が出ればいいと思ってたからね。Good, good, good. The sad story of a man who gave up on getting promoted. Though I take it from his smile that he doesn't find it sad at all. でもどうして13課って殺人事件が多いんでしょうか。この課ってダメな人たちの集まりなわけですよね。We're known as sideliners, but we mostly handle homicides. And Clary seems to find this unusual. クラリス君も立派に言うようになったね。喜んでちゃダメでしょ、係長。まあ
殺人事件が一番任せやすいからじゃないでしょうか。そうなんですか？ Yeah, probably. でも普通殺人事件って一番しっかりしなきゃいけないというか、重たいというか、窃盗や痴漢とかの方が簡単じゃないですか？簡単だから任せられるわけでもないですよ。小さい事件であればあるほど少数で事件を担当します。つまり個人個人の責任で考えれば大きなものになるわけです。僕らが担当すれば未解決事件がわんさか増えちゃうよね。その点殺人家は人数も多いですし優秀ですから。生田さんが大抵解決してくれるおかげで13課は無事なわけです。つまりいてもいなくても変わらない担当を任されていると。正解です。It's sad, but true. Most of our cases are also being investigated by the first division. That's just how it is. おしゃべりはいいけどな。理解できたのかよ。Nope. ルカ先輩を指名ってどういうことですかね。 Förmodligen för att han gjorde ganska bra ifrån sig på det förra jobbet. Hell if I know. Let me ask you this. Who was the phone call from? さあな。若い男っぽい印象だったけどな。reporten igen, eller? 詳しくは聞いてね。Jeez. You could have at least bothered to ask his name. But why did he call the 13th division directly? There's something odd going on here. Alltså inte typ till och med... Är det inte så att den här liksom 13th division inte ens är officiella? Det är liksom... Utifrån så existerar de inte ens, eller? Minns jag det fel? お前のためにこっちはわざわざ文章に残してやったんだ。 Men det kanske var någon inom polisen som ringde, jag vet inte. 感謝しろ。 That tone in your voice sure inspires gratitude, all right. Still, I'm surprised you wrote that email all by yourself. 見かけによらず器用ですね。あのな、俺だってメールくらい打てるんだよ。 Really? My bad. To be honest, I wasn't even aware you could read. 私が仕込んだんです。重要な手がかりはどこで手に入るかわかりませんからね。 Oh, I see. That's fair. I guess you gotta deal with War's goldfish memory somehow. I guess Tamako trained him to take notes. Definitely a smart move. とにかく当たってみろ。 What a pain in the ass. 返す否定的ですよね。 I'm just not into having pains in my ass. If you want a case, it's yours. 私はちょっと肌が荒れてますし。 Va? Maybe you should start taking better care of yourself then. 飛龍くん、君をご指名みたいだし行った方がいいんじゃないかな。そんな自由でいいんですか、係長。ここは13課だからね。お堅いルールはないんだよね。ということでお願いできるかな、セット。 Come on, Chief. I'm the 13th Division's homicide specialist, remember? Assigning me to a theft case is like putting your best player up to bat in the first inning of a baseball game. 僕、野球のこと全然詳しくないからわからないよ。行きましょう先輩。今は目立った事件もありませんし、何かあるんだと思います。 Who knows what trouble's coming next? We should keep our ace on the bench just in case. 雨の辻切り事件以降、際立つ殺人事件は起きてませんよ。凶悪犯罪はここ数日ゼロ。平和。辻切り以降、警察もパトロールに力を入れているからね。いい意味で緊張感を保ててるんだろうね。Someone do me a favor and commit terrible crimes so I can get out of this. Man, now I think about it, I haven't gotten a theft case since I was a rookie. Vi ska ta en runda av här. Så får vi fortsätta med det här imorgon. Jag är lite så här halvt sjuk så att vi får se, även jag kommer nog fortsätta just imorgon. Även om jag är ganska taggad på att fortsätta det här nu. Nu är jag ganska insatt i det här. Oj. End of episode 27. En sak som jag inte gillar med den här visual novelen, det är att vi har... Jag gillar inte visual novels där man inte kan se
album från början. Det vill säga liksom extra. Jag gillar inte när man inte kan se det från början, men whatever. Jag får tacka så mycket för att ni har kollat i alla fall. Vi hörs nästa gång. Tills dess, ta hand om er. Ha det bra. Hej då.